Han är mojo. Det är så coolt det här fisket alltså. Utan. Ja då. Ja! Tycker vi tar en till? Halloj! Äntligen ska vi fiska med den här härliga killen, Thomas Wilbacher, en krönikör och en poddare utan dess like. Men framförallt för mig så är han min lilla kusin och även min lillebror. Så är det. Det ska bli fruktansvärt roligt att få fiska med dig. Ja, vi får väl se. Det blir fruktansvärt roligt. Jag har ju aldrig tagit upp en enda fisk med kastspö, säger man. Ja. Så att jag är ju noob i de här vattnen. Ja. Min dotter, hon är gamer. Så hon spelar, men hon pratar mycket om noobs här. Så jag känner mig som en noob här på älven. Det ska vi ändra efter dagen i slut. Förhoppningsvis. Idag ska du vara halvproffs när vi är klara. Ja. Ja. Men jag har ju varit mycket, vi är i Norrland, vi är Jämtland. Och när jag tänker på fiske i Jämtland, Norrland, då tänker jag på regnbåge. Och så sitter man liksom och grillar sin lilla fisk och så här. Men det här är ju någonting annat, jag förstått. Här ska vi bara liksom dra upp de största och coolaste fiskarna. Vi ska ha jävligt roligt gäddfiske. Ja. Vi fiskar igen på en älvsträcka. Som har grymt starka gäddor som lever i gräsbälten och sen så i stora bakvatten. Och det blir lite fisketekniker. Vi ska börja fiska haspel. Vi ska börja fiska hårdbeten för dig som vi ska gå in på. Och sen ska vi gå över lite mer och mer, så får vi se hur långt vi kommer under dagen. Helt enkelt. Ja, men det ska bli mycket spännande. Framförallt så är det ju helt fantastiskt att vara här i Jämtland på en älv för mig som knappt kommer utanför Stockholm. Alltså, om jag åker någonstans så åker jag till Medelhavet. Och så sitta här, det är helt underbart. Det är idylliskt och jag ser så jävla mycket fram emot det. Men jag är också lite nervös, ska jag säga, Björne. Det ska du vara. Nej, det ska du inte alls vara. Nej, men alltså, jag är lite nervös för jag kan inte ens kasta. Det kommer vi också. Men jag tycker så här, nog snackat. Ja. Nu är det fan dags att börja fiska. Ja, det tycker jag också. Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. Det finns ju två olika metoder. Vi har haspel och sen så har vi multiplikatorrulle. Aha. Ett spinnspö. Det där ser ju mycket proffsigt ut. Ja, det här är lättare att fiska med sen. Okay. Men vi börjar med haspen, så det är lättare att det kasta och så. Det här är så klassiskt, trycka ditt fingret, lyfta släppa. Bygen, låta spön göra jobbet, släppa. Ja. Ja, men det har jag liksom ändå koll på. Alltså, nu är vi ju i båten med Björne och du är liksom fokus på gästen, tänker jag, så att du har varit många fiskare. Men det här, är det första gången du har med någon helt nybörjare i båten? Nej, jag har ju fiskat med människor, men inte... Jo, men i liksom en produktion. Ja, då är det första gången. Ja, så att vi kommer ju liksom byta roll i och med att jag är liksom journalist på Expressen. Jag har mina poddar, så det kommer sluta med att det är jag som ställer frågorna till dig. Kan bli så. Som jag inte kan någonting. Att, det vi ska göra här, vi fiskar med ett hårdbete. Det här är en lazy jerk och det där är en guppy. Ungefär liknande typ av bete, det är att de går sida sida. Om du vevar den här bara rakt, då går den sida sida. Så när du slutar veva så ställer den sig lite grann. Okay. Och sen är det olika mycket på hur de är viktade. Just det. Så det jag vill att du ska börja med, det är att vevjörka. Det innebär, när du vevar hem den så jobbar du med bara ett vevtag i gången. Gör 3-4 gånger, vevstopp. Precis i vevstopp, det är oftast där, bam, de smäller. Ah, okej. Okay. Ja, den står stilla i 2-3 sekunder och det är oftast då jäddarna väljer att hugga på. Så vi provar det med den. Vevjörka hem den. Om inte det funkar så kan du bara veva. Och sen vevstopp. Okej? Okay? Christian, får se upp sen, sätter den här i nacken på dig. Vart fan ska jag kasta den här lilla guppin då? Vi kommer till hotspot alldeles strax. Du kör den här båten... Vi har en jävla skärm här. Ja, men jag vill ju se vad jag är någonstans. Jo, jag förstår att du vill se vad du är någonstans, men det är high tech. Ja. Om du tittar där framme mot stenen där.
Ja. Där framme så går det ett litet gräsbälte. Nej, du, det ser jag inte. Ja, du kommer se det när vi kommer lite närmare. I det där gräset, runt gräset, står gäddorna. Jaha. Så att det vi vill göra... Om vi har tur eller de står där? De står där. Okay. Mm. Sen det handlar bara om de vill äta. Yeah. Och det är därför vi börjar med hårdbete. De triggas mer av den där sida-sida-gången än till exempel ett gummibete. Jag som fiskar gummi 99%. Ja. Men jag, det är mer teknik eller? Nej, det har lite grann med vad man är ute efter. Ja, nu ska vi få lite fisk och lite spratt eller spöt. Ja. Sen, lite senare då, ska vi gå på lite större fisk. Ja. Fiska lite djupare. Då tycker jag att jag har bättre fiske för stor fisk med gummibeten. Och jag kan leka lite mer med betet. Ja, ja. Du ser ankrar och ankrar. Du ser gräsbältet ligger där. Ja, det gör jag. Så försök att lägga det precis innan eller till höger om gräsbältet där när du kastar. Ja. Vad är gräsbältet för något? Alltså det är liksom ett gräs med ska blad. Ska jag sura den här nu? Ja, nu kör du. Oj. Det var nära. 30 meter ditåt nästa gång. Ja. Ja. Vad gör du? Tog ju två kast i alla fall. Jag brukar vara en gentleman. Och låta gästen fånga första. Ja. Jag undrar om det är i gräset. Antingen nere i gräset eller så är det en bättre fisk. Ah, där lossnar den. Nej! Ja, det är för att du är en gentleman. Det här är något, ett misstag som inte jag brukar göra. Vad? Kolla linan innan jag börjar fiska. Vad har hänt? Men nu tycker jag synd om fisken. För nu sitter ett bete kvar i fisken. Nej! Jo. Fuck. Så det var lite klantigt. Jag brukar göra varje gång jag börjar fiska. Det är att jag tar av ett par meter lina varje gång. Men jag var väl alldeles för lat. För att det blir... Linan blir sliten av att gå liksom med stenar och gräs och allt annat. Så blir den sliten. Så jag brukar alltid göra det men glömde bort det idag. Och då blir det så här. Ha, det är bara att knyta på en ny tafs på åt igen. Nu står vi på 7 meter. Branten är typ där. Och sen så blir det ett gräsflak så här. Ja, okej. Okay. Så just att vi... Precis i branten, här har vi strömmen, där är det lite lugnare och skapat ett bakvatten här. Så då kan de ju stå stilla där. Just det. De vill inte stå i strömmen och käka. De vill lata liksom. Fan, kommer du ihåg när vi körde fisk-tv-spel? Det var liksom pre din... Ja, just det. Då minns jag att de stod så. Ja. Som du säger. Kanske var där ditt fiskeintresse började när vi spelade tv-spel. Jag vill alltid... Fan, kom ihåg hur kul det var, alltså ja. De tv-spelen. De var riktigt gamla. Ja. Fan, vi kunde leva flera timmar. Men alltså, det tåls ju att upprepas, Björn. Jag har alltså aldrig fångat en fisk. Jag har dragit upp strömming med vår gamla morfar, Elve. Ja. Vet du vad han gjorde för att locka fisken? Nej. Pinka i vattnet. Var det så? Ja, det är något du jobbar med också, som du har tagit... Efter Elve. Det är kanske inkontinensen istället som styr det här. Kanske var det. Så strömming har jag liksom fått upp, men det är ju fuskfiske. Alltså det är inte på riktigt. Ett kast till var, okej? Okay? Efter det här, ja. Ja. Glöm inte vet. Ja! Ska du hjälpa mig med hoven då? Ska jag? Ja. Nej, eller jag får se på den. Det är väl lika bra. Var är hoven? Den är där bak. Yes. Normalt sett så är den hovade klar. Okej, nu kommer den. Nej, den ville inte riktigt än. Den vill inte... Vänta. Och så kommer den där. Första gäddan i båten. Fan vad maxat. Jag är ju gummimänniska. Alltså jag är en gummikille. Var det första kastet med gummi? Ja, andra faktiskt var det. Ja. Hur sitter den då? Den sitter bra. Okej, okay. När du håller en gädda så har den, vill du hålla i liksom undersäken. Aha. Och sen så efter undersäken kommer gälarna. Just det. Ja. Och håller du där så kan du få lite skrapsår bara, men du vill inte in mellan gälarna. Nej. För då får du inte ut handen alltså. Då kommer du bara... Ofa. Det gör lite ont. Ja. Och du vill definitivt inte stoppa in en hand i gäddmunnen. Först och främst så har den helt giftiga ämnen.
som kan orsaka blodförgiftning och så vidare. Ja. Är det då? Så det ska hålla, och när du väl har fått in det, då knyter du handen lite grann, så trycker du till med tummen, då håller du gäddan. Just det, får visa. Så man måste hålla den ordentligt, ja. Annars, för den kommer vilja sprattla, ja. Och då kommer den att tappa sig och gå åt och så vidare. Liksom. Så, där. Så. Okej, okay, så får se. Då håller du. Så då håller jag där. Ja. Du vill inte hålla däremellan. Nej, okej. Okay. Så jag visar. Då håller man här. Nu vill den sprattla. Håller man i. Ordentligt. Så en... typ en 80... 85 kanske? 80-85. Fin. Kämpa på bra. Älvgädda som är riktigt stark, alltså, fast de är så små. Nu får hon gå tillbaks. Så där. Första upp. Snyggt! Boom! Nu över från fiske till något helt annat, faktiskt dig. Jag vill gärna höra historien om hur du gick från Expressen och egentligen jobbade nästan heltid på Toto Balutto. Hur det kom till liksom. Ja. Nej, men egentligen så är det så här, jag får många som frågar och kanske pluggar eller har ambitioner att bli att jobba med sportjournalistik. Ja. Hade du hugg eller? Ja. Men det där var ingen mothugg. Nej. Jag får, dra till det. Det var ju till liksom en liten så här smekning på gäddan så här. Du ska... Det här gjorde jag bara lite så här. Ja, precis. Nej, men det är många som... Ja, men hur man gjort? Vad ska man plugga? Och sådär. Jag gick ju liksom den långa vägen, höll jag på att säga. Jag skrev ju... Det spelar ingen roll pengar, men jag skrev ju gratis liksom i... Ta bort gräset. 10 år. På Svenska Fans... på Eurosport hade en sajt, eurosport.se, där jag liksom bloggade, alltså jag skrev mängder med texter. Alltså jag var en av de mest ambitiösa på Svenska Fans. Och jag skrev om framförallt Fiorentina, men inte bara. Italien och sådär också. Så att, det var ju liksom, du kan inte ha en bättre utbildning för att bli krönikör, om du ska ha åsikter. Ja. För det var ju det jag skrev om på Svenska Fans, jag fick ju skriva vad jag ville. Det är rätt skönt att inte ha några liksom... Ja, men du kan inte utbilda dig till krönikör. Du kan inte utbilda dig till att ha åsikter. Sen kan du utbilda dig och liksom skriva bättre och sådär. Men jag jobbar ju egentligen inte som journalist. Alltså, nej. Om man tänker... Det är också viktigt att förtydliga en krönikör och en journalist på det sättet. Ja, det är jättestor skillnad. Alltså, så här, jag är inte Magda Gad som åker ner och rapporterar från liksom, krigets Aleppo. Nej. Men jag är krönikör, det är också ett jobb och det är helt svårt. Alltså man tänker på, om det är match, då ska ju jag, liksom min text ska läsas av 250 000 i tidningen och på sajten och sådär. Dels vill du skriva bra, stilistiskt vill du liksom vara skicklig. Dels vill du ha en bra åsikt som du står för. Du måste göra det snabbt. Nu för tiden, alltså en gång i tiden så skulle du in, du vet på 90-talet, då ringde de in kröniker. Du vet, innan datorerna på 80-talet, då ringde de in, dikterade sin artikel. Och så var det någon som satt på redaktionen och skrev den. Men du vet, idag med nätet, då vill ju tidningen ha ditt tyck direkt på slutsignal. För det är då folk vill läsa. Om du har en stark åsikt, liksom. Just det. Så att... då kan du ju tänka, du sitter och kollar på en match, ska du ha en stark åsikt, du vill vara stilistiskt skicklig, göra en bra krönika. Åh, jävlar! Kolla här. Nej, men det där kan du liksom inte plugga till. Utan du måste skriva mycket, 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 mycket mängder. Det är jag har gjort. Så att, nej, men jag började. Sen så gick han som ägde Svenska Fans, Anders Nettelblad, som grundade Svenska Fans. Han sålde och så blev han chefredaktör på Sporten på Expressen. Okay. Och då blev jag en av 5 stycken som han rekryterade. Ja. Och jag var sen den enda som blev kvar efter. Och då var jag först kontra... Ska jag kasta eller? Kör. Ja. Då var jag först tilltänkt att bara krönikera... Tänk hugga ved. Inte tennis. Just det. Jo, det är smärsa tennis. Det kan också göra. Ja, det gillar jag. Ja, fortsätt. Förlåt. Nej, men att bara skriva Italien var tänkt. Och det gjorde jag väl till en början. Men sen så
började jag skriva även lite England och Champions League. Och sen var jag ner och såg, gjorde min första på plats Barcelona, Atletico Madrid, när Atletico Madrid vann ligan. Kan det ha varit 2011, 2012? Ja. Ja, fan, jag kommer inte ihåg år. Och i samma veva så hörde TV4 av sig, så började jag jobba på TV4. Men så hade jag en fin karriär, fin TV-karriär. Fin Expressen-karriär och sådär. Så gjorde jag TV4. But all good things must come to an end. Ja. Men sen 2016, då hade jag blivit värvad av Discovery. För att stå i studion och tycka. Alltså Erik Niva i Viasat. Ja. Då började jag verkligen på gång. Smal och snygg och kostym varje helg. Gjorde Europa League-studio, VM-kval. Det var VM-kval vi började med. Det var bra. Men sen intervjuade jag ju Gusten när han var packad ner i Frankrike, och då fick vi båda sparken. Då stod Gusten och grät hemma, såklart. Han var ju knäckt, var ju ung liksom. Nej, men alltså såhär, det var ju slutet på min TV-karriär. Sen vet man ju aldrig vad som händer. Men det dog ju där, för du får inte sådana chanser. Alltså att jobba i en studio. Tänk själv, du har Allsvenskan, du har Premier League, du har svenska landslaget. Du gör inte studio kring franska ligan. Liksom. Nej. Så det är få förunnat. Men jag insåg ju det ganska fort också. Att det är kört liksom. Så då, men då sa jag till Gusten att vi gör en podd. För det hade vi haft som tanke redan innan. Vi hade pitchat det för, vad heter det, för Discovery. Och skulle göra liksom, på något sätt åt dem eller ihop liksom, som en biprodukt till tv-sändningarna. Just det. Då fanns det bara nischpoddar. Alltså du vet, det fanns Bayern-podden och det fanns italienska fotbollspodden och Premier League-podden och sådär. Men det fanns ingen som tog hela fotbollen. Ja. Och det är det som är Toto Balutto, alltså allt. Allt, ja. Hela skiten liksom. Det som slår mig mest i Toto Balutto, jag som har lyssnat på hundratals avsnitt, det är faktiskt att det är dynamiken mellan dig och Gugge. Ja. Alltså den är så jävla bra. Ja. Och sen är den så jävla ofiltrerad. Det gillar jag också. Det är liksom, du framförallt säger vad du tycker. Han är lite mer diplomatisk. Ja, men det är ju så här, alltså, om man ska prata om tv-karriär. Nu har Gusten fått tillbaka sin tv-karriär. Ja. Nästa år kommer han förmodligen programleda Champions League. Men han är ju vass. Ja, han är jättebra. Jag tycker han är Sveriges bästa unga programledare. Ja. Nu är han inte så jävla ung längre heller. Han har väl någonting att, liksom, att tänka på. Sen är jag ofiltrerad. Men jag tror att det har varit bra för podden att jag inte har behövt tänka på så jävla mycket. Är du med? Ja. Att jag verkligen, jag har inget tv-hus som säger vad jag får säga och inte säga. Så här. Det har varit bra för podden liksom. Jag tycker att det är sjukt. Det är det som gör en av dynamiska delarna. Det är att man vet ju aldrig vad man kommer få höra. Nej. Och att just att det är, du har ju en grej som brukar säga, vad är det du brukar säga? 98%, eller 97%? 97%. 97%. Av berätta. Jordens befolkning är så dumma huvud så att de själva borde skjuta sig själva i huvudet. Så är det. Ja. Det stämmer. Ja. Ibland, jag har funderat på om det ska vara 98%. Ja. Men det, jag tror att det är 97. Men för förtydliga så ingår ju du i de här 98%. Ja, men det har jag varit tydlig med. Jag är en av 97. Ja. Det är bara fråga min fru. Jag förstår, ja absolut. Linda skulle nog hålla med många gånger faktiskt. Ja. Du är ju definitivt där. Ja, 100%. Jag tillhör inte de där 2-3% som borde få vara kvar. Exakt. Men nu kommer jag lägga 100% för att du ska få en pike. Den första pike, jag vill se dig bada. Men jag håller på att värmer upp vattnen här. Nej, vi åker på nästa ställe. Ja, vi åker på nästa. Det är ofta det är lite så här vikar in som vi fiskar i. På det här stället så blir det. Det är oftast där det blir lite grundare för gräset. Det växer bara 3 meter djupt. Ja. Så växer det inte mer. Förstår du? Då slutar det växa. Oftast är det så, även då om du tittar Mälaren och sådär. Mm. Är det över 3 meter så har du inga gräs. Eller så har du väldigt, väldigt lite gräs. Och gäddan gillar gräs. Det är så enkelt. Madamerna gillar gräs. Okej, vad har du gjort nu? Du har satt på gummi. Nu har jag satt på en liten
Här, tar den. Här. Jag har satt på en liten 15 cm swimbait som heter Money Minnow. Den är lite skårad som du ser. Ja. Så jag satt en offsetkrok och såna extra stinger, en trekrok där. Okay. Kan det lättare liksom fiska igenom gräset? Ah. Och jag satte på den här för att du ska få mer krokningsfrekvens. Ah. Alltså sätta liksom huggen. Ah. Annars kan man fiska bara med offset krok, men då kan du missa en del. Liksom. Just det. Och det ska vi undvika. Så en liten nybörjargrej här. Nej, men jag fiskar också med det där. Ah. Jag tycker inte om att tappa fisk, det värsta jag vet. Alltså. Så grässlaket hela här är ett jättestort grässlak. Är det så? Ja, så börja kasta upp bara så jobbar vi oss ner lite grann. Så. Ah. Mm. Friska på ordentligt här. Härligt ju. Ja. Så svårt att säga, de är så jäkla starka. Jag tror inte att det är en stor. Nej, du behöver inte bry dig om hån. Det här var ganska lite. Ja, jag ser det nu. Ibland, du vet, när det är småfiskar, då kommer de in som en propeller liksom. Då blir det bara tungt liksom, så det blir lite ryckningar lite här och där. Fin ju. Och om vi kan så ska vi försöka och se till att releasa fisken i vattnet utan att behöva kladda på den i onödan. För att? De har liksom ett så här, att alltså ska jag bara releasa henne, så, eller honom, så får han gå. Så. Den har ju liksom ett slämskikt som inte du vill hålla på liksom och röra egentligen. Nej. Så att när du ska röra den, försök att blöta händerna. Och du ska mäta en fisk. Har inte blöt... förstöra för dem eller för dig själv? För dem. För dem, ja. Exakt. Yes. För dem, du vill behålla slämskikt. Och tänk dig så här en varm sommardag. Ja. Så här, 25 grader. Där plåten, den kan ju liksom vara 50 grader. Ja. De får ju alltså brännskador om du lägger ner den där. Så ska man lägga ner den, ska man helst ta liksom en matta eller någonting. Vet du vad? Det låter som att du har extrem respekt för gäddorna. Ja, det är klart. Skulle du äta gädda? Jag har ätit gädda och tycker det är ganska gott faktiskt. Men de man väljer att ta upp, det är rätt storlek. Och med rätt storlek menar jag liksom mindre individer, kanske på 60-70. Typ den som du fick här nu? Ja, där omkring. För att de stora individerna är en bra liksom avelstam för vidare fiske. Ah, okay. Och framförallt är det våran topppredator i våra sjöar. Och det är de som också sätter regelverket för hur det fungerar. Förstår du? Om en gädda blir 2 kilo finns det ingen fiende förutom en annan gädda. Så börjar vi plocka bort de här stora individerna, då rubbar vi hela ekosystemet i vattnet. Så när folk då säger att vi gör en tjänst genom att döda gäddor, då är de fullständigt helt fel ute. De är ute cyklare. De är ute cyklare och i min värld missinformerade. De är bland de 97% då. Ja, duktigt. De borde skjutas på plats. Men så är det faktiskt. Men den är ju faktiskt, det är liksom våran bödel. Ja. Alltså se till att hålla allting liksom bra. Så när folk säger att de gör fiskevård, om vi tänker så istället och säger så här, om vi inte fiskar, då är det bra harmoni i vattnet. Mm. Då kommer fiskarna sköta det där helt själva. Blir det för mycket fisk av någonting? Det är inte som med älgen typ. Nej. Eller vildsvin. Nej, precis. Skjutas av liksom. Ja, men anledningen för att älgen ska skjutas av, det är varför för... Oh, hade du det? Det är bara för att liksom, SCA vill att inte de ska käka upp deras plant. Det är inte svårare än så liksom. Oh. Ah. Nej, jag skulle dragit till hårdare. Smack! Ja. Va? Tänk dig explosivitet. Du inte såg det, eller hur? Ah, jajamensan. Är fast i botten eller? Så. Ja. Jag som trodde att nu jävlar. Åh, oh, vilken pulshöjning. Och sätta skiten i en stock. Ta bort den. Håll i den där. Ja, ska vi sätta på mitt bete? Har du gjort själv? Jajamensan. Jiggen. Nu jag har gjort den i lite olika storlekar, men framförallt är det 19 cm som jag tänkte börja med. Det blir lite lättare för dig att kasta.
en 25-man. Den är lite tyngre. Den är lite tyngre annars. Och kastar man haspel kan det göra lite ont i fingrarna. Ja. Kan man göra, speciellt om man är lite ovan. Ja, nu sätter du på... Sätter jag på krokar till den. Alltså, ja, lite extra. Ja, det blir svårt jaha, att... Om vi kör det, utan ja, krokar sätter, så... Jaha, sorry. Jag tror du satt något in. Jag gjorde inte det. Så. Och sen trycker du bara i sådär. Så, sen sätter jag fast kroken. Just det. Brukar vilja göra det. Ready to go. Snyggt. Ready to fish. Snyggt. Vart ska jag sätta den nu då? Kan köra rakt, kan köra hela vägen in. Hela vägen ja, ner. Ja, det är så. Mm. Kan du göra. Den här kan man välja. Jag vevar ganska långsamt. Ja. Med betorna. Vevstopp. Långsamt. Ja! Tre av tre. Woho! Snyggt! De är ju starka. Det här var lite större va? Ja, lite större. Han var typ en 90 fisk. Ska vi håva den tycker du eller? Ja. Hämta håv. Men ditt hämtning av håv är ungefär lite grann som dina mothugg. Sjukt långsamma. Ja. Då kommer den här. Så. Åh nej, betet är totalt demolerat. Är det sant? Ja. Få se. Uff. Det här var inte bra. Den bara slänga? Nej. Den kan man laga lite grann. Ja, ja. Ja, en 85 ungefär. Mm. Fin! Där omkring. Mm. Nu får hon gå. Hon är sjukt sugen kan jag säga. Ja. Hörru. Boom. Snyggt! Ja, nu är jag pepp, Björne. Pepp! På min första gädda. Jag tror att den kommer nu. Där är ditt ju. Ja, det är mitt. Är mitt. Jag bara kastade min. Vi hade en diskussion på vägen hit. Eller var det igår vi hade det? Vi hade det igår. Om det här med fiske och tur. Kommer du ihåg det? Ja. Liksom, känner du att du har samma liksom, så åsikts idag? Nej. Ja, men det var ganska uppenbart att vi har stått här i båten och jag har inte fått någon. Men det kommer nu. Ja, men det är klart det gör. Era nya podd. Never forget. Har ju kommit till att blivit min nya, alltså mitt nya favorit alltså, när det gäller poddväg. Ja. Korta poddar. Behöver inte jättestor ansträngning för att lyssna, utan det är ganska soft liksom. Så man har nästan alltid tid att lyssna på den. Liksom. Ja, nej, men det är det som är tanken. Alltså, man tänker att Sverige alltid ligger i framkant. Och det gör vi väl ganska mycket inom poddarna. Men det går inte att jämföra med till exempel USA som verkligen liksom driver podcasten framåt. Ja. Jag menar, här har det blivit väldigt mycket så här Filip och Fredrik och Fredagspodden och Alex och Sigge. Att det är liksom det som är podd. Pratar du med en som är född på 60-talet så podd, blogg, vadå? Alltså det är ju on-demand-radio. Det är ju Netflix fast på radio. Du bestämmer själv vad du vill lyssna på, vad ditt intresse är. Ja. Och så lyssnar du på det istället för att hålla på random och lyssna på P4 liksom. Precis. Så du kan lyssna på vad du vill. Men det börjar bli bättre. Men framförallt så tycker jag att det har saknats poddar i lite kortare format. Alltså berättande kan du göra på massa olika sätt. Erik Niva han pratade i 3 timmar om något lag från Afghanistan liksom. Ja. Och han är fantastisk på det. Han är fantastisk på att liksom få med och göra det intressant. Men det är också tung lyssning. Ja, jag förstår precis vad du menar då. Och det är inte för alla heller. Du måste liksom dedikera att, liksom, dig fotboll... själv och din tid för det. Ja. Och det behöver du inte göra på Never Forget. Du behöver dedikera kanske 15 minuter. Plus att det är historier plockade från fotbollsvärlden. Det kan vara en spelare, livsöden, det kan vara en säsong. Nu senast berättade vi om EM 76 och Panenka. Känner du till Panenka eller? Nej. Panenka-straffen, chippen. Du vet, springer fram. Ja, den där ja, precis. Länge. Det var ju Panenka 1976 EM. Nej, så att... Egentligen så hittade jag inspiration från en podd på Sveriges Radio, P1, som heter
glömmer alltid bort vad den heter. Men den förklarar saker ur ett matematiskt perspektiv. Men sådana saker som du är intresserad av. Till exempel så här Beatles hemliga ackord. Ja. Den här vrung-grejen. Det förklarar de med matematik. Fast så att det ändå blir intressant hur det kommer sig. Liksom. Och den är bara på den är liksom 10 minuter. Jag som inte är intresserad av matematik eller Beatles tycker att det är intressant att lyssna på. För det är så bra berättande. Precis. Och det där kan jag tycka är så här underskattat poddande överlag. Ja. Att det faktiskt, precis som att göra tv eller skriva, så är det ju att göra podd eller radio är också ett hantverk. Och det liksom yrkesskicklighet att bara prata in i en mikrofon. Det är svårt att prata in i en mikrofon. Ja, det är det. Folk blir nervösa av den här mikrofonen. Ja. Folk blir obekväma. Och att kunna vara, precis som att ha en kamera framför sig så här. Folk blir obekväma med att ha en kamera. Precis samma sätt blir man med en mikrofon. Vad heter det man vad har fiskespöt efter båten? Trolla. Bonatroll. Ja. Det gillar du inte? Nej, alltså som Björne Boström håller på med. Ja, men det händer väl någon gång att man trollar lite grann. Alltså, vad får du på det då, allt också? Nej, men då fiskar jag oftast efter öring eller någonting. Öring, ja. Röding. Men det äter du. Ja, det du har ingen jävla respekt för en öring. Alltså, jag äter, om den är gäddorna tycker du om, det märker mig. Ni har en relation, du och gäddorna. Ja. Men öringen? Är den för stor? Den jäveln hugger huvudet. Är den för stor? Nej. Är den för stor, då sätter jag tillbaka den. Okay. Alla stora individer sätter jag tillbaka. Men är det liksom mat på en stor? Jag vet, men vi vill ha kvar. Vi vill ju se till att våra barn och barnbarn ska ha ett bra, hållbart fiske. Det är bra, Björn. Fan, det hedrar dig. Sen det är samma sak med abborre. Jag kanske tar upp till 500 gram, liksom. Typ. Och resten, de släpper jag tillbaka. Liksom. Det räcker för matfisk, liksom. Här. Vilken fantastisk natur det är här. Det är galet. Det är helt underbart, alltså. Det är Ronja Rövardotter. Det är faktiskt lite så. Nu tycker jag att vi ska kasta in där och ta en gädda. In här bara? Nej, men fan. In där. Ser inte ut mycket för världen, men... Nej. Men... Där! Ja! Släppte. Ja, du såg vad som hände där, va? Ja, jag och sen ner med, du hade ner med spöt och då fick du slacklina och ja. Spottade den ut bättre. Exakt. Så fort ja, när du möter den här uppe, när du möter den här uppe, då måste du hålla kvar den och sen veva tills du känner att du kan få ner betet igen. Så där är ett hugg. Nästa sitter. Det här var faktiskt första riktiga. Men ja. nu vet jag hur ett hugg känns. Ja. Så är det. Så är det. Det här är din, alltså. Ja, jag ska tillbaka till det. Ja, det här är din. Du ska ha duktig revansch på den här, alltså. Ja, verkligen. Men nu vet vi att det står 1-0 till fisken. Ja, det är 1-0 fisken. Ja, det ska bli 1-1 nu. Nu ska det bli 1-1. Då ska du sätta den och ska du veva hem den. Då ska jag hova den åt dig. Det är din nu. Ja, fokus! Så direkt när jag huggt den, för jag drog ju ändå upp den. Ja, det var gjorde jättebra jag, motor, du gjorde allting rätt. Förutom att det kom ner med spöet och så blev det slacklina. Så jag skulle ha hållit kvar den uppe och veva. Ja, precis. Då har du satt krokarna förhoppningsvis. Och sen så bara jobbar du ner med spöet sen då. Du vill inte få den upp och börja skaka. Det är då oftast de spottar ut dem. Utan jobbar ner grejerna. Du ser där vad som händer. Du upp, där ja! Nej, fortsätt. Och så kommer så lugn och så kommer vi ner. Bra där. Spöt bitåt. Fan, vad den tar djup. Oj jävlar. Så inte för mycket invävning nu, okej? Okay? Var med på den. Så där. Nu är du, vänta. Och sen in i hoven nu då. Vänta, och där. Boom! Min första gädda! Tunda gäddan! Jag fick revanschen också! Så jävla bäst. Vilken känsla. Det här ska bli foto på. Ja. Ah, fy fan vad skönt när den högg där. Och sen så har du för evigt att din första fisk
är tagen på mitt bete. Åh. Din första fisk. Jag ska pussa den för du har varit i kontakt med min gädda. Jag har fan puls alltså. Alltså skönt. Nu, eftersom den högg först. Var det så jävla roligt att jag gjorde en samma sak som du gjorde. Att jag tog tillbaka den på kast nummer två. Så, okej. Okay. Tar du din höger hand. Där. Så letar du dig upp. Ska vi se. Precis innanför där. Där? Så ja. Så, vänta. Där ska du ha tummen. Där. Så knyter du in handen. Så ja. Nu är det din. Så ja. Och sen upp under buken. Inte korv med bröd. Där. Ja. Min första gädda. Det är inte den största gäddan, men det är den fan finaste gädda man kan få upp. Men du vet, på hugget är det ingen skillnad på liten och stor. Alltså det är så jävla häftigt. På hugget. Ja. Första piken alltså. Jag är stolt över att vara med om det här. Du ska veta det. Du är otrolig gumma. Jag hade kysst om du inte var så jävla ful. Nu ska du releasa den här då. Ja, hur gör jag då? Ja, men det är lugnt. Håll i fenan. Håll i fenan? Ja, håll i fenan och så ner med huvudet alltså, lite lugnt. Ska jag hålla bak i den? Ja, släpp ut den, är lite fint bara. Ja, okay. Det blir bra. Så. Ja. Det var en annorlunda release. Men man ska bli bra på den också. Noga! Bratte! Nu kör vi på! Nu kör vi på! Nu kör vi på! Det var bara första. First pike ever. Ja, ah, kul. Så jävla kul. Det var det minsta idag va? Ja, det spelar väl ingen roll. Nej, men det var det tror jag. Ah, ja, det kommer större snart. Jag tror att det bor fler där borta. På ni igen nu. Ta en till. Jag fiskar nästan aldrig själv. För fiske för mig är också ett sätt att umgås liksom. Ja. Så här måste vi grabbar med mångt och mycket ha en anledning till att umgås. Ja, ja. Oavsett om du ska spela paddel eller någonting. Ja. Men jag kan säga att paddel har ju ingenting på gäddfiske. Det kan jag säga. Hörru, du har glömt en väsentlig del, jag vill bara säga det. Vad? Du har glömt en väsentlig del på det där betet. Jag har stått i 10 minuter. Tur att du inte har fått någonting på alltså. Alltså god. Jag tänkte att jag faller i krokarna någonstans. Fan, jag har gjort alla noob-misstag. Ja, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Där var fisk. Tänk på den. Försök att hålla kvar spöet så inte upp och ner. Det var Ja! Ja! Ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt. Så han följde med mig. Ja. Är du med? Mm. Kommer här. Lite större va? Ja, lite större än den förra. Ja, lite större än förra. Fan, vad roligt, han hoppade upp. Där har du återigen Björne, nära båten. Ja. Såg du att den fortsätter jobba hela vägen? Hela vägen fortsätter jobba och inte ge upp liksom. Nej. Och så kommer den igen, bam. Han var liksom med den här jävla fisken hela vägen ut och skulle bara ha den. Betet. Boom. Sa att jag skulle byta till det här betet. Jag sa ju det hela tiden. Nu är det din visste tur. Visste att det var någonting. Jag känner pulsen på den. Björne. Boom! Vi måste jobba på releasen, det måste vi jobba på. Du får ta nästa. Nu är jag fan två i rad. Jag är två i rad. Men jag har ju varit här hela tiden. Jag har sagt det, jag har varit här hela tiden för att jag visste att den där jäveln var där. Den nya Pike Whisperer, Thomas. Nu ska vi fiska djupare, så
Så därför ger jag dig ett litet päronbly. Som du ger mig ditt spö och ditt bete. Spännande. Nya nu kommer vi fiska alltså. Över 8 meter. Aha. Så jag vill att vi ska få ner den här lite grann. Du kastar ut den och väntar lite? Eller? Nej, du kan veva den som vanligt, bara lite grann. Men nu sätter jag, det är så här quick snap. På en sån här snabb, bara drar vitt den så. Då får du ner betet lite grann till, kanske en halv meter, meter till. Okej? Okay? Snyggt. Bra, jag ska göra samma sak med mitt. Nu ska vi kasta ut det. Det här blir ett jättestort bakvatten. Är det då? Så då patrullerar de här stora gäddorna här i mitten mycket, över djupvattnet. Får en och annan liten här också. Men, eller inte jättesmå, men alltså det är en 80 fisk kanske. Men här är det normalt sett bättre kaliber. Oj då. Men färre hugg. Återigen, färre hugg. Akta. Så. Nu är det vilt i dig Björn, de älskar dig gillarna. Nu gör det. Ja. När man fiskar över såna här stora djup så ett tips när du fiskar det är att ibland så höjer du spöt. Och låter betet liksom gå upp. Ungefär som att det blir som en flyende fisk, tror jag. För att det är jättemånga gånger att i den här rörelsen att det hugger. Så att vi ankrar oss fast här. Och sen så kastar vi lite grann och så släpper vi ankring och så vidare. Liksom. Mm. Nu ska vi gå på the big mama. Vilket år flyttade du till Italien egentligen? Nu ska vi se, det var 2003. 2003? Ja, 2003. Ja. Då var jag läst på det här. Du åkte dit för att lära dig språket? Ja, nej men alltså, framförallt så åkte jag för att göra någonting annat. Ja. Jag visste inte vad jag skulle göra, så jag tror många som är så i 20-årsåldern, tidigare 20-årsåldern. Ja. Så har man lite polare som pluggar ekonomi, någon som pluggar juridik. Och så, här, så känner man själv, vad fan, jag borde göra det där. Och så är det ingenting som lockar. Men jag har alltid gillat språk. Så att, det var verkligen inte... Jag ville lära mig till språk, jag ville lära mig italienska, så självklart. Men det var hela äventyret, att komma till ett annat land. Sen det fick jag ju, eller det kände jag ju senare, men jag trivs ju bättre i Italien med italienare än vad jag gör med svenskar. Just. Jag vet inte varför, men... Och det är ju känt ända sedan jag var liten. Alltså sedan jag började skolan så har jag ju alltid varit lite speciell. Ja. Och, men idag så kan jag ju snarare prata öppet om mitt hat mot det, liksom, det svenska kynnet. Avundsjukan, jantelagen. Det är på riktigt det värsta jag vet. Ja, men jag håller faktiskt med dig. Att det är nästan inte okej. Så fort du gör någonting bra. Då är det någon jävel som ska racka ner på dig. Det är liksom fult att lyckas på något sätt i det här landet. Ja. Men sen finns det jävligt mycket bra saker. Det är inte det. Alltså hade jag inte bott här. Men jag hade bara varit min vilja så hade jag bott kvar i Italien. I Firenze. I Firenze, i Florens. Jag kommer säkert flytta tillbaka en dag. Men när barnen har blivit större. Kanske blir en villa där, va? Varför inte? Eller hur? Tjäna lite mer pengar bara. Ja. Så man kan ha ställen lite här och var. Men definitivt där. Jag har aldrig känt mig speciellt, jag vet inte, jag tror du känner samma sak. Jag har aldrig känt mig speciellt hemma i Stockholm. Alltså så här, jag känner mig hemma men det är inte min stad. Men Florens, i och med att jag flyttade dit så, eller ung men så här, strax över 20. Och hade bara bott hemma eller rest innan. Mm. Så blev ju det liksom mitt första egna boende. Jobba. Är det 5? Oh, det såg fin ut. Ja, helt okej. Okay. Störst idag? Kan vara störst idag. Ska du... Vi ska se här. Jag ska bara se den här. Ska jag hova? Kanske. Ja. Men det är helt okej. Okay. Typ en 90 fisk, kanske. Det ser ju. Det var ju jag som sporrade det, Björn. Ja, det var det. Ja, jag sa det. Det var ja, den är inte riktigt 90, den här.
Så. Nu ska den. Och det där gör fruktansvärt ont. Gör det? Japp. Aha. Så. Jo, nej, ja, det här är typ en 90 fisk. Ja, där fastnar du i gälen, va? Yes. Lite blodvita också i båten. Det är dramatik, ska ni veta. Så. Och fiska också. Typ en 90 fisk. Lite lekskade, ser du? Ja, just det. Nu får hon gå. Hör nu. Bara släpp ner den lite lugnt. Ser du det? Just det. När hon vill gå sen, du känner hur hon stelnar till. Sen när hon vill börja, då låter henne gå liksom. För ibland, när du släpper den för tidigt, de har så mycket mjölksyra. Ja, just förstår det. Du? Så framförallt de här stora individerna. Just det. Får man ta lite försiktigt med. Ibland måste man lägga dem i hoven så att de låter dem vila kanske 20 minuter innan du släpper dem. Så du inte bara kastar ner dem igen. Liksom. Nej. Vårda dem. Och desto varmare väder, varmare vatten, desto mer försiktig måste du vara. Liksom. Jag fick det på Lazy Jerk. Boom! Jag vet inte vad den här heter i färgen. Men jag har fått sig ett par gäddor. Det är typ en Green Flash-variant. 17 eller 17,5 centimeter. Kastar som, ja, det var därför jag fick. Tog ju på andra vedtaget. Ja, typ där omkring. Kände som andra. Det kan ha varit fjärde också, men. Och sen är det liksom en mil bort. Sen jobbar ju du med kläder. Hens. Nakata. Jag och Gusten som gör podden. Ja, riktigt coola och framförallt. Alltså det här är ju riktigt högkvalitativa hoodies här alltså. Ja, ja men de är schyssta, men det vi framförallt säljer är ju fotbolls t-shirts. Ja. Och så gör vi designar dem själva. Våra idéer designas av en från Konstfack. Som är jätteduktig, som ritar för hand. Och så gör vi olika kollektioner. Så vi har gjort Gaffer precis, alltså tränarkollektion med Klopp och ja. Mourinho och olika. Vi har haft anfallstema. Det är lite coolt just för att det är. Och så gör vi små kollektioner. Ja, vi gör jättesmå kollektioner som man ska känna. Men är det som jag tror att namnet kommer, Nakata, kommer ifrån eller är det något annat? Nej, alltså. Det är Olof som driver företaget. Ja. Det är hans favoritspelare. Typ. Ja, det var det. Jag tänkte det. För er som inte vet, Nakata, det var väl han som slog igenom mest, var det inte det? Ja, den första japanen som slog igenom, egentligen. I Italien, va? Ja, Roma och sen Fiorentina. Yes. Har du sett på? Jag har sett på en tail. Ah, var det den jag hade? Ja. Så att det vi gör nu, det är att gå och fiska djupt och stort. Pannbenar. Nu är det största möjliga tystnad och koncentration. Ja. Det är fan ovanligt med dig och mig egentligen. Mm, det har inte till vanligheten. Nej. Ni skulle sett igår när jag kom upp. Kom upp vid 20:01. Hade åkt från Stockholm. Sen babblade jag i 5 timmar tills jag däckade. Eller hur, Björn? Yep. Ingen fick asyl i väder, men jag sa det också. Tyvärr, nu har jag suttit tyst i bilen i 7 timmar. Nu är det jag som pratar här på den här festen. Det är alltid någon som måste hålla låda i. Så. Ja. Det gjorde du med bravur. Nej, men jag sa det alltså att fiska, i och med att det här är nytt för mig, är ju bra för mig. Alltså lugnet. Ja, jag tror det. Helena säger att jag borde yoga och liksom komma mer i harmoni och vara i bättre balans än vad jag är. Jag är väldigt mycket upp och ner och upp och ner. Och jag känner det när jag står här. Att fisket, det får vara mitt. Jag kommer ju aldrig yoga, det fattar ju till och med Hillman. Så att fisket får liksom bli min. Det är i framtiden. Ladda batterier stund. Nej, men det kan jag säga. Bara den här dagen så är jag ju biten. Så är det. Ja, det är bra det. Nu
Fick vi den? Det var en gädda, va? Det var en gädda. Ja, vad coolt! Så jävla coolt, du såg den. Den var uppe på ytan och sen så vevade jag på den bara för att hinna med den. Ja, jag såg det. Du vevade in snabbt för att liksom komma till den. Ja, så jävla häftigt. Ja, nu fick du på tailen också. Ja, och du såg ju att när de är lite högre upp i vattenmassorna, då är de liksom aktiva och inte liksom står på botten och inte vill någonting. Så. Bye bye. Snyggt, Björne. Så jävla coolt. En av de snyggaste idag nästan. Boom. McTail som vi förts med en vit UV. Tail. Coolt. Boom. Kolla. Kolla, kolla. Boom. Stopp. Ah, men lugn. Vänta. Ska vi väva in den här? Nej, vänta. Får jag den här? Håll i mitt spö. Det här får vi bara en chans, om vi ens får någon chans. Tack. Det var ett bra kast. Ja, det var ett bra kast. Det hamnade alltså 8 meter upp i en tall. Ja, om det 8 räcker alltså. Nej, det kan vara 10. Ja. Det kan vara 10 meter. Nej, jag är fan imponerad. Fan, jag lyckas med det mesta idag. Ja, jag är imponerad. Tänk om jag hade fått. Ja, här. Jag tycker vi ska ta med det som ett minne. Det är inte många som har fiskat talbar. Ja, imponerad. Det är så gott. Det är så. Mm. Fan, vilken härlig kväll vi får. Ja, faktiskt helt jävla magiskt. Jag tog bort tyngden på den här nu. Nere. Ja, det är helt rätt. Ja. Det här är störst idag, tror jag. Ja, så fin ut. Ja. Vart ska han? Jag ska han neråt. Ja, för fasen. Det här är störst, jag är på metern. Hov. Sämsta hoven. Ja, kom då. Usch. Kom igen. Ja. Jag fick 2 chanser på den, såg du? Ja, missade första. Ja. Så tog jag det igen. Så jävla härligt. Ja, vad grymt. Meterfisk, första meterfisken för dagen. Det är underbart. Du såg det, fina vädret, solen kommer fram. Ja. Kärlobetet. Bam, över gräset. Men du, vet du vad jag tycker? Jag tycker vi fiskar på lite här. Det gör vi. Bra start. Nu ska hon få gå. Hon har fått vila i hoven en liten stund innan vi releasar henne. Så att vi har tvungen att klippa krokarna. För att de satt inte på ett bra sätt. Nu är hon pigg igen. Skönt. Nu ser vi bara till att lyfta ut henne. Lyfta ut och tillbaks. Så tar vi henne här. Jajamensan. Fan vad kul det är med gäddfiske. Snyggt! Det här har varit fantastiskt, Björne. Eller hur? Ja, fantastiskt rolig dag. Ja, men det har varit så, den har innehållit så mycket. Det känns som att jag har fått så mycket fiske liksom. Man tänkte liksom maxa en fiskedag eftersom det var min första. Då tycker jag fan vi har maxat den. Eller hur? Fått fiska på massa olika sätt. Fått fiska på massa olika storlekar. På massa olika ställen. I gräs, i djup. Jag har fått fisk. Bara en sån sak. Alltså, första hugget. Fortfarande lite puls. Det har varit en helt otrolig dag. Det har varit skitroligt. Och sen har jag lärt mig en massa också. Ja. Alltså, jag kunde ju ingenting när jag kom. Nu kan jag nästan kasta. Ja. Bra på mothugger ju. Självklart. Grym ju.
Den satt den några gånger. Nej, men det var riktigt, riktigt jäkla kul. Där. Ja. Och ni som tittar på det här som fortfarande inte har fiskat, det är bara att börja in på giga.nu. Tjacka er ett jävla spö och några såna här rackare. Nej, men allvar. Det är som jag sa. Helena vill att jag ska köra yoga och komma i balans och harmoni. Det här är min yoga. Det här är jag hittar min harmoni. Och jag har fått vara ett privilegad och se till att du har fått din första fisk. Kom. Nej, kom. Det kommer jag ju alltid ha med mig. Ja. Alltid. Alltid. Ja. Så att för er som inte har provat fiska, gör det. Gör som Thomas. Ja. Få pulsen, få lite yoga. Ja. Ja. Kom i balans. Gärna här uppe i Norrland. Alltså, nu är vi i Jämtland. Men allt fan, det funkar Uppsala i Norrland. Visserligen. Men det är klart det funkar i Mälaren eller om man är i södra Sverige också. Men det här har varit otroligt. Det är inte slut än. Nej. Det är nämligen så, får man ett PB, då är det ett obligatoriskt bad. Här? Nej, vi tar det sen. Vi åker till stugan. Ja. Sen tar vi badet. Så kör vi. Nu tar vi badet. Härligt. Skål. Han har tagit sina två första fiskar på spö i hela sitt liv idag. Kul! Grattis! Tack så mycket! Tack så mycket! Ja, nu kör vi! För personbästa! För två gånger idag, två så det blir två bad. Ja. Och du följer med som min gode jävguide. Nu kör vi! Nu kör vi! Kör.